tvärvetenskapliga frågesporten Besserwisser. Men nu dags för Ekots lördagsintervju. Ulla Hoffmann, nyvald första vice ordförande för Vänsterpartiet, intervjuas av Inger Arenander. Välkommen Ulla Hoffmann. Tack. Hur skulle du beskriva tillståndet i ditt parti just nu? Ja, det är ett parti som tappade en hel del röster under valet och som håller på att försöka återhämta sig från det. Och vi har satt igång ett arbete med att försöka bygga upp partiet igen och se till att för att analysera vad det är för någonting som varför blev det som det blev. Hur är stämningen? Stämningen har varit lite, det har varit lite ner skolmark, eller sista tiden då, och mestadels kanske på det som har hänt med Gudrun Schyman, som har gjort att människor känner sig lite förvirrade. Alltså det är ett svårt slag, för Gudrun betyder väldigt mycket för det här partiet och hennes roll som partiledare har varit väldigt viktig för oss. Och nu är det bara att bita ihop och sätta igång och jobba. Hur tycker du att stämningen känns då? Jag tycker igår på partistyrelsen, så det var ju första gången partistyrelsen träffades efter Gudruns avgång, och jag tycker att där fanns det finns det en beslutsamhet om att nu måste vi göra någonting. Alltså sluta oss samman och försöka komma vidare. Men ni har ju ledamöter i verkställande utskottet i partistyrelsen och i riksdagsgruppen som är öppet kritiska till valet av ny ledning. Hur allvarligt är det för partiet? Jag tycker att man måste se... analysera vad består kritiken i. Kritiken som jag har förstått den har inte riktats mot mig som första vice ordförande. Och det tycker jag känns väldigt bra. Nu blir då min uppgift tillsammans med Ingrid Burman och det verkställande utskottet att se till att den stämningen behålls då och att vi kan leda partiet framåt under det här året så att vi får ett antal bra kandidater till partiledarposten till nästa kongress. Den här kritiken som förs fram utåt, som inte gäller dig som person som du sa, utan det gäller ju hur det här valet har slutat. Hur allvarlig är den kritiken? Alltså, jag tror att det är viktigt att man ser till att vi ser till att Jonas Sjöstedt får den plattform när det gäller EMU-arbetet, EMU-kampanjen nu framöver. Han är en kraft när det gäller det arbetet och den ska vi förstås utnyttja så mycket som det bara någonsin går. Och det är viktigt också tycker jag då i så fall att man knyter, alltså man, för att det här arbetet ska ju ledas utav en särskild kampanjledning och medan det verkställande utskottet ska fungera under tiden, alltså även med andra frågor, och det är viktigt att man har den kopplingen då till verkställande utskottet också. Jonas Sjöstedt som du nämnde här, alltså är EU-parlamentariker, men frågan kvarstår, de här öppna motsättningarna, hur allvarliga är de? Jag kan inte bedöma hur pass allvarliga de är, men min kännedom om partiet är att de inte är så allvarliga så att det inte går att överbrygga. Så medan vi måste kunna hålla ihop, och jag tror att vi kanske har en tendens att hellre prata utåt än inåt i det här partiet, och det får jag se till att försöka ordna, se till att det blir så att vi får en sammanhållning, därför att vi har en uppgift. Vår uppgift är att vi ska förändra världen, vi ska föra ut vår politik, vi ska se till att det blir bättre i Sverige, det ska bli bättre internationellt och så vidare. Och då duger inte det här, utan då har vi en uppgift. Och politiken är vi i de mesta fallen, eller i alla flesta fall, helt eniga om. Det här som inte duger, som du säger, vad beror det på då att de här meningsmotsättningarna visas öppet? Ja, det kan jag inte svara på. Jag vet faktiskt inte varför man visar det, alltså varför man går ut på det här eller varför man gör saker och ting öppet. Sen å andra sidan sett så tycker jag absolut att alla människor, alltså man har rätt att framföra sina åsikter, men då ska man också ta dem för vad de är. Det är någons åsikt. Någon har talat om att de hellre vill ha andra personer än de som nu blir valda då, och det är en åsikt. Och nu går så bestämde partistyrelsen att jag ska vara första vice ordförande, Ingrid Burman andra vice ordförande. Och det fanns inga motkandidater mot det, utan det beslutet fattades. Och jag kände mig full av entusiasm och framförallt beslutsamhet över att det här måste gå. De här åsikterna som du säger, hur mycket handlar de om politiska skilda ståndpunkter? Det är också någonting som jag ska ta reda på. Vi har ju haft diskussioner, väldigt öppna diskussioner, både i riksdagsgruppen och i partistyrelsen när det gäller att man har olika åsikter. Eller olika synpunkter, och det kan gälla allt från föräldraförsäkring till höjda tak i socialförsäkringen och flyktingpolitik och så vidare.
Och det där är ju då att vi har en partilinje, men den partilinjen måste ju förstås folk kunna tolka och ha åsikter och synpunkter om. Men till syvende och sist är det kongressen som bestämmer när vi ska ändra inriktning på politiken. Vad ska du göra för att överbrygga de här skillnaderna i politiska uppfattningar som ändå finns? Jag ska försöka se till att delta så mycket som möjligt. Alltså, för det första så kommer jag ju delta både i verkställande utskottet och förtroenderådets arbete. Men jag kommer förstås att försöka se till att vara ute och lyssna på, försöka ta reda på vad detta handlar om och vad man kan vara. Det skulle kunna tolkas som att de som har framför sina meningsskiljaktigheter på det här sättet tycker att de inte har någon möjlighet att framföra dem någon annanstans. I så fall måste vi se till att det finns. Du har suttit länge i partistyrelsen i riksdagen sedan 94. 93. 93 till och med. Partistyrelsen sedan 93 och i riksdagen sedan 94. Hur kan du säga att du inte vet vad de här motsättningarna handlar om? Jo, alltså det är klart att jag vet vad motsättningarna handlar om. Man har olika synpunkter på till exempel. Vi är ett stort parti med många olika åsikter. Vi har människor som tycker att vi ska lämna EU, människor som tycker att vi ska förändra EU inifrån, människor som tycker att som vill att vi ska vara med i EU, och detta ska då förenas till en partilinje. Den partilinjen har vi. Den partilinjen är fastlagd i vårt program. Och det är den som gäller. Så det är klart att jag vet vad det här motsättningarna handlar om. Men vad jag menar är att är det så att det finns människor till exempel i riksdagsgruppen som tycker att inte de blir lyssnade på, ja då ska jag lyssna på dem. Det var en av de sakerna som framfördes igår partistyrelsen. Att jag har blivit skapad med två öron och en mun och att jag lyssnar mer än vad jag pratar. Nu går det ett helt år till dess ordinarie partiledare ska väljas. Hur ser du på risken att de här meningsmotsättningarna som visar sig nu fortsätter? Den risken finns förstås, men den risken ska jag se till att försöka få bort så mycket som möjligt. Alltså, vi måste ha ett parti som ska kunna enas om och arbeta fram till exempel till nu till kongressen. Och jag tror inte på de diskussionerna. Så det är andra, tror jag, som är mer intresserade av att få igång en diskussion om att det är en splittring i partiet. Men vad skulle hända med Vänsterpartiet om det här rullar på? Nej, det kommer inte att rulla på. Men om? Ja, men det kommer inte. Du får ställa den frågan till mig om ett år. Har du tvingats rannsaka ditt liv och levande inför att acceptera det här uppdraget? Jag har rannsakat mitt liv och levande av flera andra skäl flera gånger tidigare. Och inte inför det här uppdraget, utan det jag gjorde här nu då, det var att rannsaka. Är jag beredd att avstå från en del av de uppdrag som jag har i riksdagen? Alltså det arbete jag har där för att ta det här, eller för att göra det här istället. Och jag har kollat, så det har handlat mest om det då. Mitt liv hittills, vid olika tillfällen så gör man det, beroende på vad det är för någonting. Tänkte du på något särskilt? Hur viktigt är det att leva som man lär? Det är viktigt att leva som man lär, framförallt om man har barn. Vad går gränsen, tycker du, för vad en vänsterpartist får göra för någonting? Det var en svår fråga. Man ska hålla sig inom lagens råmärken och man ska vara en bra människa. Man ska vara en solidarisk människa. Till exempel deltar jag att ombilda kommunal bostadsrätt eller hyresrätt, förlåt, till bostadsrätt. Är det något som en vänsterpartist ska alltså göra? Det där är en pragmatisk lösning som många kommuner måste ändra. Eller det finns ju så, eller är ju så ute i kommunerna, att ibland så måste även vänsterpartier delta i beslut som inte man tycker är helt kul. Det har drabbat mig i riksdagen att vara med, att man får liksom, det är en förhandlingsfråga hela tiden och man får ge och ta. Man får se vad det är jag får istället då för det som jag måste ge. Men du ska kunna delta i det om det gäller dig privat? Det kan jag inte svara på. Det beror alldeles på hur situationen ser ut. Sätta barnen i privatskola? För min del så har jag inte gjort det, utan eftersom jag har tyckt att det är den offentliga skolan som gäller, den kommunala skolan som gäller. Är det ett politiskt beslut det? Jag skulle nog tycka att det var ett politiskt beslut, ja. Anlita privat läkare för att gå före en kö? Kan en vänsterpartist göra det? Alltså en vänsterpartist ska inte anlita en privat läkare för att gå före en kö, men inte heller en landstingsanställd läkare för att gå före i någon kö. Men privatläkare, är det okej? Nej, det är inte
okej, jag går före någon i kön överhuvudtaget. Inte ens en gång när vi står i busskön och väntar, så är det inte okej att gå före. Och det gäller inte bara vänsterpartister, det gäller alla. Köpa svart städhjälp? Nej, det är inte okej. Det är inte okej för någon. Låta en kompis måla huset kvittofritt? Det är inte heller okej för någon. Privat pensionsförsäkring? Beroende på vem kompisen är. Privat pensionsförsäkring ska inte behövas. Så det är min uppgift att se till att pensionerna är så pass bra så att folk inte ska behöva ta privata pensionsförsäkringar. Själv har jag inte någon och kommer inte att skaffa mig förrän jag har lyckats ordna ett bra pensionssystem. Så att det är politiskt fel av en vänsterpartist att ta en privat pensionsförsäkring? Nej, det kan jag kan inte påstå att det skulle vara politiskt fel av en vänsterpartist att göra någonting. Min uppgift är att se till att vi har ett bra pensionssystem så att inte någon, oavsett om det är en vänsterpartist eller någonting annat, någon annan ska behöva ta en privat pensionsförsäkring. Varför ska Vänsterpartiet samarbeta med Socialdemokraterna? Därför det är ett bra sätt för oss att få igenom vår politik. Inte all politik, men vi kan vrida politiken till vänster och vi kan alltså på det sättet få en påverkan på politikutvecklingen. Vore det bättre att stå fri, tror du, för Vänsterpartiet? Idag har vi 8% i valet och det är litet. I vissa lägen så kan man ju påverka genom att stå vid andra, alltså inte sitta i samarbete. Jag jobbar ju med de frågorna själv där jag både samarbetar med regeringen men också där jag är fristående där vi inte har något samarbete, som till exempel om flyktingpolitikens innehåll. Vi samarbetar kring pengarna, budgeten kring Migrationsverket och Utlänningsnämnden, men själva politikens innehåll, där samarbetar vi inte, och där samarbetar står vi ju liksom oberoende från regeringen. Där samarbetar vi istället med en del av de borgerliga partierna. Men på er senaste kongress för ett år sedan till exempel så diskuterades det här. Tyckte inte du då att Vänsterpartiet antingen skulle ingå en regering eller inte samarbeta alls? Alltså det där är ska ses som ett, eller det är ju ett politiskt dokument, och tycker, alltså min privata, personliga, om man nu kan få vara personlig när man precis har blivit partiledare, uppfattning är att det samarbete som vi har nu, som vi håller på att utveckla, kommer att kunna bli bra. Det kräver inte nödvändigtvis att vi sitter i regeringen. Den frågan som man alltid måste ställa sig är vilket som är bäst för partiet. Alltså vad kommer vi att kunna genomföra med det ena eller det andra? Men för ett år sedan, då tyckte du att antingen sitter vi i regeringen eller så är ni inte med och samarbetar alls. Men nu har du ändrat dig då? Nej, jag tyckte frågan man ställde, sitter vi i regering eller samarbetet har jag aldrig sagt nej till. Jag är inte förtjust i att sitta i regeringen. Jag tycker det är väldigt svårt att skulle vara tvungen att ta ansvar för regeringens flyktingpolitik till exempel. Det nuvarande samarbetet som Vänsterpartiet har med den socialdemokratiska regeringen ska ju utvärderas efter 2 år för att se om det kan fortsätta. Vad tycker du krävs för att du ska kunna försvara ett fortsatt samarbete? Ja, vi måste ju kunna peka på påtagliga resultat då i de förhandlingarna som har varit. Alltså vi måste kunna visa på vad vi har fått igenom, och det gäller ju samma sak. Regeringen måste ju också visa på där vi har gjort avtryck i politiken. Vi har precis börjat nu att samarbeta i arbetsgrupper kring ohälsan och kring integrationspolitiken, och för att kunna skapa en bra plattform, alltså en gemensam handling, en gemensam politik som bygger på de tre partiernas åsikter i de här frågorna. Så att jag vill ha resultat av det vi har gjort, alltså det ska synas vad Vänsterpartiet har gjort för någonting. Kan du vara lite mer konkret och säga hur det ska synas i så fall? Det ska synas, om man tar till exempel när det gäller ohälsan, så ska det synas på att vi har varit med genom att kvinnors ohälsotillstånd har förbättrats radikalt och att kvinnors sjukskrivningsdagar har minskat ordentligt. Och det kan man göra på olika sätt, men det är viktigt, det är en del. Sen har du integrationspolitiken, där måste vi också se påtagliga resultat. Alltså vi måste ha fler människor i arbete. Vi måste bryta upp det innanförskap som finns i en del av som till exempel vita kommuner som finns, som Vellinge, Limhamn och så vidare. Så att om det här inte är uppfyllt, då tycker du inte ni ska fortsätta samarbeta med regeringen? Om vi inte
Om det är på det viset att vårt samarbete med regeringen inte leder till att vi förändrar politiken, ja, då måste man ju ställa sig frågan, vad ska vi då ha samarbete till? Nu är inte läget sånt att det inte har blivit. Alltså, jag menar att vi har faktiskt... Vi har visat goda resultat. Alltså, vi har lyckats få igenom en hel del saker när vi har förhandlat med regeringen. Så att hittills tycker jag att samarbetet, vi skulle kunna fått igenom mer. Önsketanken är att vi har fått igenom hela vår politik, men det kommer vi aldrig få så länge vi samarbetar, för det är ju det samarbetet handlar om. Men den här utvärderingen som ska ske då, ja, efter 2 år, där ska det ställas villkor, tycker du? Till exempel de du sa nu om kvinnors ohälsa, om integration. Annars tycker du inte att ni ska fortsätta samarbeta? Den utvärderingen som ska göras måste ju förstås vara en utvärdering som görs av hela partiet, som inte bara jag sitter och gör och talar om. Men vad tycker du? Jag tycker att det är en sak som partiet måste diskutera. Tycker ni att det är värt att samarbeta eller tycker ni inte att det är värt att samarbeta? Har vi fått igenom vår politik eller har vi inte fått igenom den? Det är det utvärderingen går ut på, men min fråga gäller, vilka villkor ställer du? Vilka krav tycker du? Och då svarade du kvinnors ohälsa och integration. Ja, det är precis. Och har vi inte lyckats göra några avtryck där, så kan jag inte idag sitta och säga att nu då kommer det bli. För det kan ändå att vi har på andra områden har fått igenom väldigt mycket mer. Och så det där är en diskussion som partiet måste ta. Har det varit lönt att samarbeta? Har vi kommit ut med vår politik? Har vi kunnat genomföra saker? Inför det här valet så ställer Vänsterpartiet krav på att ingå i en regering. Om de här 2 årens utvärdering, tycker du att de ska leda till att ni återkommer med det kravet? Det kan jag inte svara på. Det är inte min sak, utan det är partiet som ska avgöra det. Du sa tidigare att du inte är så pigg på det här kravet. Nej. Att ingå i regeringen. Gäller det? Alltså, jag är en människa som beslutar partiet någonting, så står jag lojal med de besluten. I och med att beslutet är fattat så står jag lojal med det beslutet. Så att det är partiet som avgör det, inte jag. Men din egen ståndpunkt verkar vara att du tycker inte att ni ska vara med i någon regering? Min egen ståndpunkt är den, ja. Varför? Därför att för mig som har då kommer från jobbar med socialförsäkringsutskottets frågor, där bland annat flyktingpolitiken finns, så innebär det att, och det man ska skilja då på det politikområdet och till exempel sjukförsäkringen eller det sjukförsäkringsområdet, socialförsäkringsområdet, där vi har en helt annan typ av samarbete, där vi står på samma grund skulle jag vilja säga, och till exempel flyktingpolitiken, sitter jag som en minister i en hel regering, så måste jag också solidariskt stå bakom flyktingpolitiken, och det tycker jag för mig personligen är det problematiskt. Korta svaret är att det skiljer för mycket i politiken för att ni ska kunna sitta i samma regering. Nej, det är inte det korta svaret. Det korta svaret är att det skiljer mycket på ett område som är angeläget för mig då. Därför blir mitt svar sånt. Kan du se flera sådana områden där det skiljer så mycket att det är svårt att regera ihop? Alltså, vi vill ju driva politiken till vänster. Vi har när det gäller till exempel a-kassa, när det gäller arbetsvillkor, arbetsmarknaden och så vidare. Och där tycker jag att vi har ett gott samarbete med regeringen. Det lika väl gäller socialförsäkringen, där vi också har ett gott samarbete med regeringen. Men frågan gällde de områden där ni inte är lika. Den frågan skulle jag vilja svara på senare, för att jag har inte hunnit, jag blev partiledare igår, eller förste vice igår klockan 16, så att jag har inte hunnit sätta mig in ordentligt i alla de områdena. Vi har ju till exempel synen på utrikespolitiken som kan vara svår. En annan fråga gällde statligt ägande som du bland annat tog upp på förra årets kongress, där ni har skilda uppfattningar. Gäller det fortfarande också? Jag skulle vilja, kan du omformulera den frågan, för jag förstod inte den helt rätt vad du menar. Jag kommer inte ihåg vad jag sa på kongressen nämligen. Under den förra kongressen så diskuterades det, skulle ni ställa villkor för att ingå i en regering? Och du ställer då bakom ett yrkande där ett villkor skulle vara att det statliga ägandet inte skulle minska. Det är det jag menar. Finns det en skillnad där fortfarande mellan dig och Socialdemokraterna? Ja, alltså jag tycker att det statliga ägandet är viktigt. Jag tycker överhuvudtaget att det offentliga ägandet är viktigt, eftersom det är det offentliga ägandet där jag har någon form av demokratisk insyn. Jag tycker att viktiga infrastrukturen är en sån sak. Jag tycker att vård, skola och omsorg är en annan sak som ska vara i offentligt ägande, där vi har som sagt den demokratiska insynen. Och det är självklart att jag inte vill att det ska minska, utan jag tycker att den offentliga sektorn ska växa sig bra mycket starkare än vad den är idag. Är det en skiljepunkt mot Socialdemokraterna som du bedömer? Ja, det är faktiskt en sån sak som måste diskuteras. Alltså att öppna upp för olika
former. Vi är inte främmande för kooperativ eller kooperativt ägande eller löntagarägande och så vidare, utan det tycker vi det ska ingå i det här, men att diskutera former för privatiseringen. Så nu har vi en del diskussioner när det gäller till exempel sjukvården, och där tycker jag att Socialdemokraterna har ju kommit ut ganska bra med att tala om var de står där och så vidare. Vilket värde har valfrihet för dig? Valfrihet har ett stort värde för mig. Hur stort? Ett mycket stort värde. Alltså jag har tyckt, när det gällde det nya pensionssystemet, så tyckte jag att en del av min valfrihet hade bestått i att jag under mitt yrkesverksamma liv inte behövde fundera på pensionens storlek. Det var för mig valfrihet. Den valfriheten har nu tagits bort i med det nya pensionssystemet. Samma sak gäller den offentliga sektorn och välfärden. Jag vill ha en valfrihet att kunna leva mitt liv trots att jag har en tunn plånbok och inte har så hög lön. Så att jag inte behöver fundera på vad som händer när jag blir sjuk eller om jag blir sjuk. Så valfriheten är att inte behöva välja på ett sätt? Valfriheten, ja, det skulle man kunna säga. Valfriheten är att inte behöva välja, utan valfriheten är att kunna välja ett gott liv och kunna vara tillsammans med sina barn och fostra dem, eller vara tillsammans, ja, och kunna ha en hyfsad bostad utan att behöva ha en massa pengar. I ett program om makt och ägande så står det att ur demokratisynpunkt så är offentlig regi att föredra framför personalkooperativ eller föreningsdrift. Det var ett citat. Mm. Du säger, du håller med om det? Nej, det var ett citat. Det, ja, håller jag med, håller om, du med om, att, om att det var ett citat. Alltså så här, ja, alltså så här, om du tittar på ett personalkooperativ till exempel, som, eller inte personalkooperativ, men ett daghem som styrs av föräldrar, alltså föräldrakooperativ då, så kräver ju ofta det att man ska kunna vara, du ska vara där på dagis och städa någon gång, och du ska vara där och, på, eller, och jobba i dagis och så vidare. Så det kräver ett fysiskt engagemang av föräldrarna också. Och det är inte alla LO-arbetande kvinnor och män som kan ta de dagarna och gå och städa. Och det innebär att då blir det ju lätt ett daghem där det är de bättre bemedlade, som, eller de som har pengar och de som har möjlighet att påverka sin arbetstid på det sättet. Det blir de som placerar sina barn där. Men varför är det mer radikalt att kommunpolitiker ska bestämma över alla barns skolgång än att personalkooperativ sköter det, till exempel? Ja, av de säger inte att det är naturligt eller bättre, det skulle vara naturligt eller bättre, mer än med de argumenten som jag gav just nu. Därför att vi har ju föräldrakooperativen då på daghem eller på förskolorna, de har ju förstås utbildad personal på samma sätt som man har i kommunens eller den kommunala förskolan. Utan det är just precis detta, att den kommunala förskolan borde kunna erbjuda så mycket som möjligt och vara en bra alternativ till alla, till det som, till föräldrakooperativ till exempel. Man ska inte behöva känna sig orolig för sitt barn när man lämnar det på en kommunal förskola. Så där ska valfriheten inskränkas till offentligt styrd verksamhet genom skola, sjukvård och så vidare? Nej, det sa inte jag. Utan jag sa att det som står i vårt dokument som du citerade, där sa du att vi tycker det är bättre med kommunala förskolor än med till exempel föräldrakooperativ. Och anledningen är precis den som jag sa. Vi sa inte att det inte ska finnas, utan jag sa att det ska finnas, men vi ser en farhåga i det. Och vi menar därför att det är bättre att kommunerna kan erbjuda den barnomsorg i de förskolor som finns, den pedagogiska verksamheten. För det så behöver kommunerna mer pengar, och det är vår uppgift att tillsammans med Socialdemokraterna och Miljöpartiet se till att kommunerna får mer pengar. Varför är det radikalt att hindra folk från att starta skolor med alternativa idéer? Ja, vem har sagt att det är radikalt? Jag trodde Vänsterpartiet betraktade sig som ett radikalt parti. Ja, vi är ett radikalt parti, och vi är ett bra parti på många sätt. Alltså, fortfarande så, återigen, är det är inte meningen. Vi säger inte att det inte ska finnas föräldrakooperativ. Men det är bättre om det inte är så. Det står ju demokratisynpunkt, ja, är det att föredra. Ja, det är helt riktigt. Alltså, demokratin innebär ju att du ska ha en insyn. Alltså att varje medborgare eller den personens invånare i den kommunen ska kunna ha en demokratisk insyn. Ska också kunna ha möjlighet att demokratiskt påverka hur kommunen styrs och hur det ser ut. Till exempel. Men varför är det då radikalt att hindra folk från att starta skolor med egna alternativa idéer? Det beror alldeles på hur pass mycket man värdesätter demokratin, och för mig är den demokratiska insynen viktig. Men det viktigaste i det argumentet för mig i det här är just detta, att det kan riskera lätt att bli alla barn kan inte gå, har inte möjlighet att gå på de här dagisen. Tiden är strax ute, jag tänkte bara fråga till slut. Kommer du delta i lekprogram i tv eller gå på galapremiärer och så vidare?
Jag har visserligen gått på flickskola, men jag har missat den delen, så jag vet inte riktigt hur jag ska uppföra mig. Men den 8 juni kommer jag att lyssna på Deep Purple. Och kommer du gå på några lekprogram i tv då det här året? Nej. Varför inte? Det beror på, är det politiska lekprogram så kan jag väl hitta på ett sånt politiskt lekprogram, så kommer jag gå med. Det sa Ulla Hoffmann, tack för att du kom hit. Tack. Och det var Inger Ardenander som intervjuade Ulla Hoffmann, förste vice ordförande för Vänsterpartiet. Intervjun